Ja, hallå? Hej, jag ringer från Bingolotto i Göteborg. Dra helvete, det har ringt fel. Nu är det jul igen, du. Skoja sig inte med mig, för jag blir sur som satan. Det här är Lokets julbingo, vet du. Åh gud, vad härligt. Ja. Vad arbetar du med? Men jag kan inte säga här på telefonen, vet du. Det är farligt som satan, vet du. Vad gör du annars? Det är några sikenare som vill döda mig, va? Det var väl roligt. Vet du vad du har vunnit? Jag måste säga till min satans unge att hålla sig efter. Vänta. Just nu? Hallå! Jävla satans ungjävel. Nu håller sig efter. Jag kommer att klappa in sig efter, va? Ah! Du håller sig! Det var väl roligt. Hallå. Men jag ska ha bra grej, va? Du har vunnit en smoking. Titta nu för fan, jag blir sur, vet du. Som det står välkommen till Göteborg på. Ett stort emblem på ryggen. Satan en prrklö. Men vad har ni annat att bjuda på? Kanske hakelpässa och pistol och såna handgranater, va? Så jag vet inte vem jag ska vänta mig, va? Det finns några krapparna som jagar mig, va? Så jag måste vara beredd att syta, va? Det var väl roligt. Då kommer den på posten nu. Dra helvete satanas herring. Tack så mycket, du. Tack så mycket, hej. Line. Hallå. Hallå. Mikael Line. Suomalainen. Hallå. Hallå. Ja, sen jag skulle vilja beställa biljett till Leifi. Till? Till biljett, jag ska åka på dem. Vi är 25 grabbarna som ska gå och supa och sjunga och såna grejer. Aha. Så vilken jävel ska prata sen om jag vill beställa? Vad sa du, vilken? Vilken speciella kö ska jag sitta och beställa när jag ska beställa biljettet till båten som jag ska åka med, va? När ska du åka då? Jag vill åka så snabbt som möjligt, kanske till helgen eller kanske... Mm. Ett ögonblick, va? Ja, så. Välkommen till Viking Line. Hallå. Några samtal före, men snart är det er tur. Viking Line, grupp och konferens, Tina. Hallå. Ja, det var Viking Line. Ja, sen är mitt namn är Leifi. Ja, hej. Så nu jag ska åka iväg med min familj, ja. På resa till Suomi. Ja. Så jag undrar nästa helgen var kanske den... Hur många är ni som ska åka? Vi är fyra i tre. Ja, då måste jag koppla dig till vår privata avdelning, för det här är konferensavdelningen du har kommit in på. Men satan, det här är krabben gjort det fel, va? Ett ögonblick du bara. Det är bra, det är bra. Vänta kvar du så ska jag koppla dig rätt. Ja. Välkommen till Vikenland, det är Jenny. Ja, sen är det här är Leifi. Hej. Nu, det är så vi skulle... Det här krabben han skickade fel, va? Så vi kommer till fel. Så nu är vi på rätt, va? Vi är privatperson som ska åka, va? Okej. Okay. Så vi är 43 stycken som åker, va? Vi är en stora familj som ska ha en stora fest, va? Men du är en grupp. Du måste koppla till gruppavdelningen. Men satana, det är andra gången de nu håller på och... Det är ingen kö där, så du borde ju kunna komma igenom ganska fort. Ja, men då, jag pratade med konferens det här, Särring. Jaha, hon ber mig dra helvete. Hon säger, dra helvete, det har ringt fel. Nej, hon säger, dra helvete, jag har ringt fel. Ett ögonblick. Ja. Viking Line, grupp och konferens, Tina. Så, nu är andra gången de skickar mig hit, va? Jaha, är det en gruppresa du har då? Ja, vi är 43 personer, va? 43 personer, fyra personer, sa du. Nej, jag sa 43 personer. Ja, då ber jag om ursäkt, då hörde jag fel. Så nu jag får åka gratis, va? Du får åka gratis, var ska du åka någonstans då? Jag ska åka till Suomi, till Finland. Ja, men var i Finland? Åland. Till Åland? Och vilket datum? Vill åka den 17, va? 17.11? Så. Nästa fredag? Ja. På 43 personer? Ja. Ja, du vet, vi gör inga preliminära resor till nära, så att då är det bindande om du bokar det nu. Inga problem. Bra. Då ska vi se här. Det är kryssningen du vill ha då som går klockan 18. Så. Det finns karaoke och sådana grejer man kan sjunga sen, eller? Förlåt? Finns ja, men du, det är fullbokat nästa fredag. Det finns inte en enda hytt kvar. Fredagarna... Jävlar, nu börjar jag bli ledsen, va? För fan, min jävla farmor förlor. Jo, men du vet... Måste åka ju. Ja, men det finns inte så nära för så stora sällskap. Det är ju endast återbud som kan komma in. Tarja, bara vi blir ingen resa, vet du. Nej, men jag kan inte hjälpa dig. Det är fullbokat nästa fredag. Åh, fy fan. Hej då. Hej då.